Hela. Ja. Vad ska vi? Vi ska, jag har inte en aning om, ska vi i Falun som spelar. Nej, vi ska spela på VM. Ja, jo, det ska vi göra. Då har vi då. Ja. Ja. Hej. Flyttat Henriks bil. Så har vi soundcheck. Gått bra. Här har vi en ful figur. Det är bilbil. Inte ens en gång. Funny joke. Funny joke. Det är kallt. Jag fryser. De röter oss, Henken. Det är massa folk som får röter oss. Morra. Åh, kolla. Kolla sportbilen här framme. Alltså, det, sån där skulle man ha. Fan, undrar vilken sån rostar man har. Då lämnar jag att vara på autobanen. Ja. För sån där kan du inte åka med i Sverige, alltså, kolla! Hur fan ska man komma över ett fak upp med den där? Nej, jag menar, kolla! Utan att den åker isär. Oj, den har lite lack på rosten. Ja, jag tyckte jag också. Sen är det någon som har haft satt i en rak blå där bredvid. Var det inte en rost 40? Ja, sladd 40. Drift 40. Sunk 40. Skabb 40. Är inte den där som kommer utan underrede? Lätt under det när man får klistra på helt själv. Vi går. Det är kallt. Jag tror att vi fixar. Oj! Nu har vi beställt mat. Jättemycket folk. Jättemycket. Men whatever. Käk har vi alltid fixat. Och då har vi inte med. Jag vill missa mat. Jag är sjuk. Jag är sjuk. Det är dags för käk. This moment lasts forevermore. Tonight, eternity's an open door. No, don't ever stop doing the things you do. Yeah, don't go. In every breath I take, I'm breathing you. We're all alone in our own universe. We
are free, where everything's allowed and love comes first. Forever and ever together. Ja, nu är det giga klart. Stämmer fint, och nu ska vi åka hem och sova. Nu är vi jättetrött. Ja, det är vi. Fy fan. Mm. Det kom inte så mycket folk, men vi får ju tacka till dem som kom. Kom nästan ingen folk. Ja, fan, det blir avskott.